Hallå Marita. Var någonstans jobbar du? Ja, jag jobbar i Botkyrka kommun och projektledare för Botkyrka kommuns lokala digitalkampanj faktiskt. Och ja, vad händer just nu i vår kampanj? Det händer jättemycket hela tiden, men det som är mest spännande som händer just nu, det är det här att vi hela tiden i kampanjledningen har försökt att få med andra aktörer än kommunala förvaltningen och studieförbund, till exempel näringslivet, där vi tycker att det finns ett visst ansvar, för att ta ett exempel bankerna. Och efter långa förhandlingar och många möten i slutet av förra året så har vi faktiskt fått med oss två banker till att börja med, och det är Nordea och SEB-banken. Hur fick ni med er bankerna, de här SEB och Nordea? Ja, vi hade hjälp dels av oss själva, vår argumentation, men också av politiker faktiskt i kommunen. Och argumentera, för det är nämligen så att bankerna har ett ansvar i och med att man har internet, banktjänster via internet, så har man ett ansvar att vilja få med folk. Och vi ville ju också få reda på, för det hade vi inte tillgång till, hur många är det som inte använder internet, bankernas internettjänst. Och det visade sig när de tog fram listor och skulle titta på det, att det handlar om ungefär 1000 personer per bank. Och de namnen kan ju inte de lämna till oss. Så det här är en del av vår målgrupp. Men de tog faktiskt på sig att skicka information till sina kunder, att de samarbetar med Botkyrkas lokala digitalkampanj. Och att alla kunder, att de erbjuder alla sina kunder att gå digitalkurser, surfa, mejla, betala räkningar 3 gånger. Och om man gör det, och då får man en diplom av lokala digitalkampanjen och kan gå in på bankkontoret med sin diplom, och då så får man av banken ett servicepaket som motsvarar värdet av 300 kronor. Och de första breven har gått ut. SEB-banken var först ut. Och vi har 4 helfyllda kurser. Så hela våren är ju fylld med bankkunder redan. Det har varit jättebra gensvar. Mm. Vad roligt. Då får vi önska er lycka till. Och ska det bli spännande att höra hur det går på de här kurserna under våren. Så välkommen tillbaka och berätta om det.